Passet är uppbyggt med 9 övningar. Vill du köra ett varv så är det jättebra. Vill du köra 2, super. Vill du köra 3, också jättebra. Du väljer själv efter din nivå. Hur ofta ska man göra det här då? Jo, kanske 1-3 gånger i veckan när du har ork. Och alla de här olika övningarna finns det olika alternativ. Ifrån lätt till lite svårare. Så du väljer helt själv. I det här passet så kanske du behöver några hjälpmedel i form av vikter. Och då gäller det att inte krångla till det. Du tar det du har hemma. Du kan ta 2 apelsiner. Du kan plocka 2 stenar. Det spelar ingen roll om de väger olika. Här har jag gjort egna vikter. Jag har fyllt PET-flaskor med vatten. De här har jag målat vita för jag tänkte att det skulle vara lite finare. De här väger ungefär 1,5 kilo styck. Här har jag fyllt den med grus. Den väger 3 kilo. Man kan använda en handduk från köket eller från badrummet. Och man kan också använda hantlar såklart om du har det. Och har du inte det så finns det faktiskt att köpa på de flesta butiker idag. Och som extra bonus kanske du tar fram kudden från soffan. För den kan du göra jättemycket med. Den här första övningen är benböj med axelpress. Och är det så att du har problem i överkroppen, ja, då jobbar du bara med benen och gör benböj. Och har du problem med benen, ja, då kör du bara överkropp. Och då kan du också, om du vill, använda handduken som vi gjorde i uppvärmningen. Här handlar det om att försöka anpassa så att det verkligen passar dig. Hörru, vi börjar. Vi placerar fötterna axelbrett och nu har jag den lätta varianten. Jag har en stol bakom mig. Jag spänner magen, sträcker på kroppen. Sätter mig långt bak som om jag vill sätta mig på stolen. Och upp och ner på det här sättet. Här håller jag vikterna bara hängande längs sidorna. Pressar knäna lite lätt utåt. Och den svårare varianten, då sätter jag upp vikterna här och när jag kommer upp så pressar jag. Jag sitter ner, pressar upp. Sitter ner, pressar upp. Och här är det väldigt skönt att ha stolen bakom så jag får stöd. Tänk på att göra dig så lång som möjligt, för då aktiveras magen. När du sträcker på kroppen så kickar magen in direkt. Om du har svårt att använda överkroppen så tänk då använder du benen istället. Och är det svårt att använda benen, ja, använd bara överkroppen. Du kan hoppa emellan lätta och svåra varianten hur mycket du vill genom hela passet. Funkar en övning så det är jättebra, men du kan när som helst byta till en annan svårighetsgrad. I den här övningen så gör vi utfall bakåt och antingen så håller du vikterna bara i händerna på det här sättet. Och vi står axelbrett med fötterna, gör ett utfall, vi kliver bak, böjer knäna, överkroppen är rak. Hela vägen ner så långt som du känner att det känns okej, kliv tillbaka. Kom tillbaka och så djupt som det känns okej. Känner du att du inte har balans, släpp vikterna då och så håller du en hand på stolen istället. Den svåra varianten. Då jobbar vi med ena vikten ovanför huvudet. Spänner magen, armbågarna nära öronen. Kliv bak, sänk vikten, pressa upp. Och här spänner du magen. Här jobbar vi med hela kroppen. Känner du dig ostadig så lägg en hand på stolen. I den lite tuffare varianten så tänk på att ha överarmarna nära öronen hela tiden. Magen här och sträck på överkroppen. Nu ska vi göra en roddövning och i den lätta varianten så fäll fram, spänn din mage och sen sätter du en hand som stöd. Den andra handen, här har du vikten. Dra in naveln och verkligen räta ut ryggen. Och nu drar vi vikten ungefär mot höften. Så upp och känn att skulderbladen på ryggen verkligen rör sig så du känner att det kniper till där. Och den svårare varianten, då tar vi 2 vikter. Fäller fram, spänner magen, putar med rumpan och så gör vi samma sak med båda. Och här tänk på att sänka axlarna och verkligen få ihop skulderbladen. Som vikt så använder du det du har hemma. Du kan ta mjölkpaket, du kan ta PET-flaskor, stenar eller apelsiner. Känn att skulderbladen verkligen rör sig på ryggen och möter varandra. Och om du bara använder en arm, känn att det verkligen händer någonting, att det förflyttar sig i baksidan av axeln.
Nu ska vi upp med pulsen lite grann. Och det gör vi i den lätta varianten genom att sträcka upp armarna. Möta med knät. Så du möter hela tiden. Och här väljer du tempo som det känns okej för dig. I den svåra varianten sätter vi händerna på en stol, kliver ut med fötterna, spänner magen. Och så drar vi upp knäna så högt vi kan. Och samma sak här, så snabbt som möjligt. Tempot bestämmer du själv efter din dagsform. Känner du att det går bra att köra tuffare så gör du det. Och är den lättare varianten din idag, då väljer du den. Det här är en riktigt jobbig övning, även om jag står här med en kudde. Det här är en riktig favorit faktiskt. Den jobbar med hela kroppen. Du ställer fötterna axelbrett isär. Du håller kudden mellan handflatorna. Sänker axlarna bakåt och neråt. Och så pressar du kudden allt vad du kan här. Och så sätter du dig ner. Här, upp och ner. Det här är den lätta varianten. I den svårare varianten så jobbar du ut med kudden. Och du fortsätter pressa dina handflator hela tiden. Genom att pressa handflatorna mot varandra och liksom krama om kudden så aktiverar du alla muskler i hela kroppen. Tänk på att sänka axlarna, tryck dem bakåt och neråt. Den här övningen är en riktig favorit. Den jobbar dels med musklerna i baksida lår, ländrygg, men också extremt mycket kondition. Ligg ner på rygg, sätt i fötterna. Här tänker du att du lyfter rumpan och här kramar vi åt skinkorna ordentligt så du spänner din rumpa. Och sen går vi på det här sättet. Gå, gå, gå. Det här är den lätta varianten och den tyngre varianten. Då håller du kvar rumpan uppe men vi springer med fötterna. För att hjälpa hjärnan på traven för att förstå vad den ska göra så tänk att du placerar ett chips mellan dina skinkor och så spänner du rumpan så att chipset går sönder. Och nu ska du röra dina fötter utan att smula. Det är därför den här övningen kallas chipset. Vi ska göra höftlyft med bröstpress och i den lätta varianten då ligger vi på rygg här, håller tyngderna ovanför bröstet, lyfter rumpan här och spänner rumpan lite. Och när vi lyfter så pressar vi upp vikterna upp och ner här. I den svårare varianten så använder vi en stol. Här sätter jag mina fötter, hälarna i, pressar upp mycket högre, kommer ner, pressar upp, kommer ner. I den här övningen så pressar vi upp höften så högt som möjligt och så håller du där en mikrosekund och spänner rumpan. När du kommer ner, då nuddar rumpan bara golvet och sen upp igen direkt. Nu är det dags att aktivera ländryggen men också den övre delen av ryggen. Så vad vi gör, i den svåra varianten kommer vi använda en handduk men i den lätta kommer vi att använda bara kroppen. Så vi ligger ner platt här, sätter i tårna. Tänk att du lyfter naveln lite grann, drar in magen. Fingertopparna i bakhuvudet och sen lyfter vi över kroppen. Lyft upp och ner på det här sättet. Upp och ner, det här är den lätta varianten. I den lite tuffare varianten så tar vi handduken. Handflatan neråt, drar i handduken och så kommer du upp med den i nacken och fram och ner. Upp och fram och ner. Genom att fästa blicken i golvet så säkerställer du att nacken är rak. Och vi har tårna i golvet och du tänker på att du spänner magen genom att dra in naveln lite grann. Då aktiverar vi hela bålen. Thank you.
Här jobbar vi med hela kroppen och i det lätta alternativet så använder vi en stol och sätter händerna på var sida om sitsen på det här sättet. Stå på tå och sen böjer vi både armbågar och knän och kommer ner på det här sättet. Spänn magen. Känner du att jag kan inte böja mina armbågar, då bara sätter du i fötterna och böjer knäna istället. Och är det så att du inte kan böja knäna, ja, då kan du bara jobba med överkroppen och armbågarna och armarna istället. Det här var den lätta varianten. Den svårare varianten, då går vi ner på golvet, upp på tå, händerna under axlarna. Och så går vi ner med både armbågar och knän i backen. Upp till raka armbågar och knän och så ner. Den här övningen kallas för sköldpaddan. Så tänk dig att när du går ner så kommer du djupt ner så att det blir som en liten sköldpadda. Och när du sträcker armbågar och knän raka så tänk att du blir så hög som möjligt, som en hög sköldpadda. Tack snälla, så otroligt fint jobbat. Antingen så kör du ett varv till eller till och med två varv till. Och känner du att det här räckte för dig, då vilar du. Men glöm inte att fira dina prestationer. Så otroligt fint jobbat, jag hejar verkligen på dig.